Jag vill inte äta din tidning. Ät den. Tror du kan gömma dig där bakom, va? Tjena! En tidning! Jag har aldrig sett en sån förut. Gud vad kul! Den kallas papperstidning. Jag läser bara på internet. Menar du det? Men då dör du. Din mamma. Nej, din mamma, för jag läser bara på internet. Wow, fett coolt. Jag som inte ens kan installera en data. Du är sämst. Vad sa du? Han sa ingenting, alltså. Han sa att jag var sämst. Nej, det gjorde jag inte. Det sa du visst. Ta lite kaffe. Lite förorenat kaffe, din jävel. Tack. Och du ska också få förorenat kaffe, din jävel. Fast först ska du få en ost. Eller en fjäderpenna, jag vet inte riktigt vad det är. Ta inte emot den. Den kan lukta illa. Jag ska försöka. Men ta den bara. 10-åring utvisas nu till Palestina.